Hej på er! Idag ska jag visa er hur man gör fyra olika tekniker för att göra marmornaglar. Marmornaglar är ju sånt som alltid fungerar både på sommaren och vintern och det blir alltid bara fräscht och snyggt. Så att jag ska testa lite olika sätt som jag har sett i sociala medier. Och jag börjar ju med att måla naglarna helt vita. Som vanligt så gör jag videon i reklam för Semilac eftersom jag är deras ambassadör. Och med min kod 3LLA så får ni 10% rabatt på ordinarie priser på deras hemsida. Och nu så använder jag en svart gelé och gör lite streck på naglarna. Det behöver inte vara jättefint för man kommer ändå sudda ut det lite eller vad man säger. Och nu så tar jag en pensel och doppar den i aceton. Inte jättemycket utan jag torkar av det lite innan jag duttar det på naglarna. Men sen så duttar jag det längs de svarta linjerna så ser ni att de fejdas ut liksom och blir lite mer utsuddade. Och det här steget håller man på med tills man känner sig nöjd med hur marmordesignen blir. Och här ser ni att jag lägger till lite extra svart och sen duttar jag ut det med lite alkohol också. Och man härdar det först när man känner att man är nöjd med mönstret som blir på naglarna. Och man kan också torka bort allting och måla om svart på nytt om man känner att det inte blir bra. Men sen när man har haft den i lampan, då tar jag ett lager med bara topcoat. Och bara topcoat är ju, det är liksom en topp men den är kladdig efter. Och det här lagret kommer jag inte härda i lampan, utan jag kommer direkt efter ta lite svart och lägga på ovanpå toppgelén. Och det här är för att den svarta ska rinna ut lite. Och det kommer se mer naturligt ut. Så att ni ser att det börjar redan rinna ut lite. Och sen kommer jag göra som jag gjorde innan, att jag tar den andra penseln, doppar den i lite alkohol, ännu mindre alkohol den här gången, och bara dutta lite längs linjerna, gärna liksom i mitten av det här strecket vi har gjort. Och med alkoholen så är det ju så att ju mer alkohol du tar, desto mer kommer det svarta rinna ut och liksom fejdas ut. Så att om du vill att det bara ska dras ut lite, så ta lite alkohol, men annars så ta mycket alkohol på penseln och dutta ut. Och man kan alltid bara liksom testa er fram och se hur det blir när du tar mycket alkohol och se om du gillar det eller om du vill ta mindre. Men nu ska vi vidare till nästa design, så nu målar jag vitt på hela nageln först och sen har ni lampan i en minut. Jag kommer också länka alla produkter som jag använder i beskrivningen till den här videon, så titta där så finns det länkar direkt till alla produkter. Och som sagt, glöm inte att använda min kod 3LLA för 10% rabatt på hela hemsidan. Och nu när det lagret har varit i lampan så ska jag faktiskt ta ett till lager med vitt. Och det här ska jag inte härda i lampan innan jag applicerar det svarta. Och det är också lite för att det svarta ska rinna ut och bli mer naturligt. Så att ni ser, jag lägger ett mellantjockt lager med vitt och sen så börjar jag lägga det svarta. Och då kommer jag bara använda den här penseln och bara dra ut svarta linjer och sen liksom... Ni kommer se att man liksom gnuggar ut nästan de linjerna man har gjort tills man känner att det ser naturligt ut och då kan man härda nageln i lampan. Och det är precis samma här, att man håller på med det här tills man känner sig nöjd med designen. Och om man inte blir nöjd så ta bort allting och gör nytt lager med vitt och sen svart över. Det är det som är så skönt med det här, att man ser innan hur designen kommer bli och man får hålla på tills man blir nöjd. Nu ska vi gå vidare till den tredje tekniken och då som vanligt så gör man ju först ett lager med vitt över hela nageln och härdar i lampan i en minut. Och till den här tekniken ska jag faktiskt använda plastfolie som ni ser här. Jag har redan vikt den några gånger och nu kommer jag bara skrynkla ihop den för att använda den för att göra själva marmordesignen. Så man kommer bara doppa den här i lite svart gelélack. Sen duttar jag ut det lite så att det inte blir för mycket svart. Och sen så bara duttar man det här på nageln. Och jag testade ändå det här några gånger och ibland så får man ett mönster som man bara inte gillar och då tar man bort allting. Men ja, när man får ett mönster som man tycker känns ganska bra, då så kommer jag också dutta ut det här med alkohol som vi gjort på de andra designerna. Och det är samma här, om du vill att det ska flyta ut mycket, ta mycket alkohol. Om du bara vill att det ska flyta ut lite, så ta lite alkohol. Och så håller man på och duttar runt så här tills man känner att man har en snygg design och då härdar man den i lampan i en minut.
Och så kan man ju också, som jag kommer göra här, lägga på lite extra svart efter ett tag om man känner att det inte, man har tagit bort för mycket. Så bara duttar man på lite mer svart och sen duttar ut det lite igen med alkohol tills man känner sig nöjd. Och nu går vi vidare till den sista tekniken som vi ska testa idag. Och den är faktiskt ganska lik den som jag gjorde på långfingret. Man gör ju först ett lager med bara vitt som vanligt och här är det lampan. Sen så kommer jag ta den här plastfolien igen och dutta ut svart gelélack på nageln. Men den här gången så kommer jag inte att dutta ut det med penseln med alkohol, utan jag kommer försöka att bara göra det här duttandet med plastfolien. Och sen när man är klar med det så ska jag ju ta Top No Wipe på alla naglar. Här använder jag Top No Wipe Real Color. Gör ett tunt lager på alla naglarna och sen så har jag dem i lampan i en minut. Och sen är man klar med alla de här designerna. Som ni ser så blir designen väldigt olika beroende på vilken teknik man gör. Så det beror ju bara på vilken teknik man gillar mest. Ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet vilken ni tyckte blev bäst av de här. Och jag tycker inte heller att någon teknik är svårare än någon annan, utan alla tekniker är väldigt enkla att få bra. Så det är det som är så himla bra med de här teknikerna. Och här har vi det färdiga resultatet. Som sagt, ni får jättegärna säga vilken ni gillar bäst. Och om ni testar någon av de här teknikerna och typ lägger upp en bild på Instagram så får ni jättegärna tagga mig, för jag vill jättegärna se era naglar också. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att följa mig på Instagram och TikTok också. Och så ses vi igen i nästa video.